Ja, kommer här runt här Mats Östberg, och kom ihåg att Jonas Andersson sitter ju i stolen bredvid och läser åt han tidigare. PG har ju han läst åt och andra med för den delen, men senast här nu, så att han har ju en kompetent kartläsare också. De är just den stupen. Det är personen fan. Och Östberg kommer här och ser vad det stödskedet mot Östberg. Och du såg du! Ja, det blir den här satt i hopp på. Det blir en bra tid på Mats, men det blir inte bästa tid. För det här är en 52 ett ramp, men han hamnar som mitt i läget. En 55, 2 eller 3 kanske, vi får se. Ja, det som är spännande. Och titta här nu, Petter Solberg ger sig vägen från starten. Och nu med dem där här. Petter Solberg! Han låg likt med Tamak på Melody. Petter Solberg! Gå Petter Solberg, nu ska du köra. Se den bilen går! För jag i vart fall har lyst att du ska stå över på mål. Vi har färg bara. Ja, det ska vi se. Snart kommer det bli på pallen, det lovar jag dig i alla fall. Så det kan du känna hela år. Men nu, ja, du kan sladda lite för mycket på Petter ändå. Ja, bara för detta blir det bra tid. Han är nog, ja, jag tror Tamak är hopp i fossen. Då får vi se. Ja, men ändå det är så. Här kommer han nu, ta hem han. Han gjør den svingen bedre i hvert fall. Det blir en bra tid, men det blir nok dessverre litt for sent i forhold til Tete Tamak. 1.55,8! Åh! En tiondel før Patrik Sandell då! Jo, men han er også 1, nei det er han ikke. Han er jo 1,1. Mikko Hirvonen! Og du, er det så at Citroën var litt oroliga, så de kjøpte hemmen istället för att bli av med titeln? Ja, jag vet inte, det är... Hirvonen, han är lite annorlunda spörre än Loppola. Loppola är lite mer... lite rå. Han har nog lite mer motkjøptid som løp. Det blir en bytt parti, skjønner du, Gunnar Trindlund. Gå, 1.30 står det på. Det blir bra. Det er noen om, du. Jeg tror at fordelen med Tama, det er at han var så tidlig. Fin is på måten, välpolerat här. Här kommer han Hirvonen, och då ska vi se vad tiden säger, och han kommer inte att vara snabbast här. Här kommer han, Jari-Matti Latvala, som just nu är ledare av Rally Sweden 2012. The leader of the Rally Sweden 2012 is here now in Hagfors. Ja, Jari-Matti, han... Se så fin han bare barberer svinga ut der! Ja, jeg bruker seier at man smeker opp slengen i brygga, vet du! Ja, nå skal vi se da, 1.30, ja! Han er i samme lege som resten! Jeg tror det er vanskeligere å kjøre med alt veldig kortere enn 1.55-56 på! Helt klart er det så! Det var jo sånn at jeg tenkte på det! Ute, og det var det han drog nytta av! Latvala kommer in här, kommer inte ta bästa tid, frågan är, slår han Hirvonen då? Åh, kommer brett runt sista svingen! Ska vi se? Ja, det blir inte bästa tid. Och där, ursäkta mig där om jag hoppar in, för nu har vi PG ute på sträckan här i Hagfors. Och samtidigt, det är nu vi får så här kul här, för nu kommer Mikkelsen in. Nå skal jeg se på tida til å skje her. Det var 1.57,2. Og mellom de to så skiller det jo bare små sekunder. 1.56,5 er tida til Latvala. Jari-Matti Latvala, time for him, 1.56,5. Og da tar han sjette plassen med det. Andreas Mikkelsen hoppet tredje lengst på Collins Crest. Det får vi se da. Tida til å skje er den han skal ta. Ja, det ser bra ut, gör det. Samtidigt så har vi då PG Andersson på väg in mot er publiken. Så ta emot han samtidigt som vi har Mikkelsen i mål. Ja, 1.57. Det spörs om det håller för att slå Åsier, jag tror inte det. Men PG, han kan fort bli den raskeste av de der S2000-ene. Kom, oj, oj, oj! Her har ni en som landar! Nu sparar han inte på krutet! Det här ska bli intressant, han har gjort sitt jobb på baksidan! Då har vi en kanon tid på gång! För nu, det är det klassiska! Han står och kör! Gör en liten miss samtidigt som jag säger det! Tiden till Andreas Mikkelsen, det blir igen.
58,9. 1,58,9. Og da kommer han ytterligere til å skje. Det gjør han. Men du, jeg merker i alle fall at det finnes ikke effekt nå. Det er for lite effekt på PG. Jeg synes det regner på med det. Han gjør vanka. Han gjør det. Toppvittelsen. Men Gud bevare meg vel. PG Andersson, han kan nå kjøre bil. Han er en av mine yndlingspiloter, bra Bjarte. Han er en herlig kar. Ja, han gjør et jobb og kommer i alle fall under 2 minutter der.